Ja, då har han startat. Bruno Candrian på Slygof som hade 8 fel i första omgången. Om vi nu tar återigen Aachens siffror i laghoppning där det var 14 lag med på midsommartävlingarna där, så red ju Schweiz så utomordentligt bra där. Schweizarna vann den tävlingen. Denna ryttare med denna häst hade en dubbel nolla. Om Willy Melliger gör väldigt väl ifrån sig, nej, i nästa omgång, då kan schweizarna bli farliga. Men nu har han 4 fel och det är lite för tidigt att få 4 fel redan. Han måste helst inte ha något mer. Naturligtvis är det fråga om nerver i en sån här tävling. Det är mycket som spelar in. Jag har talat om hettan. Det är inte värme utan det är en hetta idag. Säkert en 50 grader i solen. Fyra fel bara. Och det är viktigt att han klarar det här felfritt. Mycket viktigt för Schweiz. Jaha, han klarar det. Bra gjort. Det var Bruno Candrian. Om då den sista schweiziska ryttaren klarar det här felfritt eller med 4 fel, kan det bli strid på kniven här. Man kan naturligtvis spekulera. Om vi tar Schweiz siffror just nu och utgår ifrån att Willy Melliger har noll fel, då ligger de på en plats som